Det är fredag, äntligen. Alltså jag är så otaggad egentligen. Men jag ska låtsas som jag är taggad. Alltså jag har börjat få jättemycket så här bebishår här, som har börjat växa. Mitt serum som jag använt nu på senaste tiden har faktiskt tagit slut, så det är dags för mig att plocka fram ett nytt. Och det här är en av mina absolut favoritserum. Jag tror jag har använt typ 4 sådana här förpackningar genom åren. Jag kommer alltid tillbaka till det här. Det är bara jätteåterfuktande, känns skitbra på huden. Min hud älskar det. Jag får jättefina resultat. Jättebra för min hudbarriär. Och man behöver liksom bara ett pump. Nu håller jag på att välta hela stället här. Så att den räcker väldigt länge. Det var typ så här den första så här dyra hudvårdsprodukten som jag liksom köpte. På Skin City första gången jag handlade där. Det var den här. Det här serumet från Claire's. Och ja, alltså jag tycker det är så himla bra. Det är billigare om man köper det typ på Stylevarna, YesStyle. För jag köpte det här där. Men då har jag ju köpt massa andra saker också. Man behöver ju liksom så här handla för kanske 1000-2000 kronor för att det ska liksom vara värt det. Så jag köpte ju massa SPF och sånt här. Och rengöring och andra så här asiatiska hudvårdsgrejer som jag vet att jag tycker om. Jag brukar köra på en sån beställning om året och liksom köpa allt jag behöver så att jag har. Och då är det värt det. Men om man bara ska köpa liksom serumet så är det ju inte värt att beställa det där. Utan då är det typ Skin City. Jag ska faktiskt ta och göra en lite lyxigare frukost idag för att fira att helgen är här. Så jag ska göra en baguette. Kolla så gott. Nykter eller alldeles för full. Jag nått innan det blir värre. I staden där jag växer upp och så. Märker du vart det går? Jag måste hitta någonting att ha på mig. Alltså jag har fullt med byxor här. För att jag har så här. Alltså allt jag någonsin har haft på mig. De senaste månaderna. Det har jag slängt på den där stolen i badrummet. Så jag har typ alla mina byxor hängande så här. Alltså vi har så här krokar i vår walk-in closet. Där jag hänger så här byxor och sånt som jag använt typ en gång. Som liksom inte ska tvättas. Men ja, jag kommer ju liksom inte vika in dem och lägga in dem bland de rena kläderna. Alltså de här byxorna vill jag så gärna att de hade varit typ så här 3 storlekar mindre. För att de här är så himla stora. Men jag vill ha, alltså jag vill ha ett par så här skinny jeans. I liksom jeans färg. Men alltså de här är så stora. Så de ramlar ner och jag tappar dem när jag går. Och det ser så dumt ut för att det ser liksom ut som att det är så här baggy, typ mjukisbyxor. Och så är det egentligen skinny jeans. Så jag önskar verkligen att de inte så här tyde sig så jävla mycket. Nu fick jag ett sånt här ryck där jag liksom så här typ ryckte ut hela garderoben. Men jag, alltså jag har en låda där jag har så här sparat några av mina favoritkläder. Lite byxor och lite tröjor och sånt här som jag vet att jag tycker om. Och jag kommer alltid tycka om dem. Men de är för små. Sen lite då och då så går jag liksom igenom grejerna och ser. Är det något som passar eller inte. Och sen så brukar jag även så här lägga ner saker om de till exempel har blivit för stora. Ifall jag skulle behöva det någon gång liksom. Alltså jag blir så deppig när jag ser min garderob. För att jag känner verkligen inte att jag har så mycket fina kläder. Och jag har inte så mycket kläder som jag liksom känner mig bekväm och fin i. Och jag... Alltså,
jag vill liksom inte köpa massa nya kläder. Men nu gick jag igenom lådan och det var faktiskt en massa saker som passade mig nu. Och jag blev bara så jävla glad för att det en av plaggen är mitt absoluta favoritplagg av alla plagg jag någonsin har ägt. Och sen är det några saker som jag också tycker är jättefina som kommer vara så fina nu i vår och sommar. Och det är verkligen inför våren och sommaren som jag känner bara, åh nej, jag kommer inte ha någonting att kunna ha på mig. För att jag har ändå ganska mycket så här stickade tröjor och sånt här som jag tycker om. Men när det kommer till vår- och sommarkläder så har jag inte mycket. Så nu blir jag verkligen skitglad för att nu har jag i alla fall några fler plagg som jag kan ha på mig när det blir lite varmare. Så här har vi dagens outfit, svart och svår. Men det här blir ju typ lite som en haul. Bara att det är inte nya kläder. De är köpta för flera år sedan. Men de blev ju nya för mig. Men den här kjolen, alltså jag är så glad över detta. Det är väldigt modernt med lite så här längre kjolar nu. Och den här går typ ner till knäna på mig. Skitsnygg i vår. Alltså tänk bara till den här svarta tröjan. Jättefin. Men i sommar. Jag i Kroatien kanske. Vi får se var vi ska åka. Den här kjolen. Ett fint linne. Eller min linneskjorta. Så snyggt. Sen så har vi en så här svart crop top. Som är väldigt urringad. Lite svår att visa. Och en fin så här lite festlig outfit i sommar. Enkjolen och den här. Och typ svarta klackar. Här är mitt absoluta favoritplagg i hela min garderob. Alltså det här är det finaste jag äger. Jag vet inte varför men jag älskar den här klänningen. Jag älskar färgen. Jag tycker jag klär väldigt bra i rött. Så den här, alltså den här är så fin. Så här ser den ut. Och sen så är det ett sånt här långt jävla snöre som man så här knyter ihop så. Så här typ. Sen så har vi bara en så här vanlig svart skjorta. Men den är lite roligare för att den har typ så här leopardfärgade knappar. Vi har de här blommiga byxorna. Skitnice i sommar. Och sen ett par röda och de här har även ett skärp i midjan. Också årsnygga på sommaren. Men det här var jättenice för nu känns det som att jag liksom så här har köpt mig en ny garderob. Men det har jag inte för att det här är kläder jag redan ägde. Jag var tvungen att sitta här vid datorn ganska länge nu för att jag hade lite visningsbilder som jag behövde fixa. Både till YouTube och till Instagram. Och sen så kom jag på att jag hade glömt att redigera en TikTok och en Reel som jag ska lägga upp imorgon. Så jag var tvungen att göra lite voiceover och sånt till den så att det är fixat. För att jag vet att imorgon så kommer jag inte orka göra det. Alltså jag får panik. Alltså vi har så stökigt i vårt hem. Jag hade behövt bära ner den där i källaren och sätta den i förrådet. För det är ingenting jag kommer använda. Men det orkar jag inte. Standard. Vad har jag gjort av det? Jag började faktiskt på en liten ny virkning. Jag köpte ju lite garn när vi var på Geckos. Jag vill virka en tröja. Den här färgen tyckte jag var jättefin och den här tänkte jag att jag så här, alltså det jag ska visa er det jag har gjort först. Jag har virkat de här två delarna och de ska sen sättas ihop så här liksom. Och det här kommer liksom vara så här nedan delen. Och sen så tänker jag liksom här runt armarna kommer också vara så här och samma sak alltså i halsen. Och alltså jag blev så nöjd med dessa. Alltså jag är ju fortfarande liksom nybörjare med att virka. Och det här mönstret har jag aldrig gjort innan. Aldrig någonsin. Och alltså det blir så rakt. Och fint. Kolla kanterna liksom.
jättenöjd. Men jag har inte fortsatt på dem. Utan jag har bara gjort det här. Så jag satt säkerhetsnålar här så. Så att jag vet vad jag ska fortsätta sen. Och jag tänkte att tröjan ska vara randig. Så jag kommer använda det här garnet. Det här. Det här. Och det här. Så ränder i lite olika bredhetsgrad. Så att de ser lite olika ut. Och kanske göra ränder med den här också. För jag är lite så osäker på hur långt garnet kommer räcka. Jag vet inte hur mycket garn jag behöver. Eftersom jag så här inte har gjort det här innan. Jag har aldrig virkat en tröja innan. Så vet jag inte hur mycket som går åt. Det gick ändå ganska snabbt. Det känns ändå som att jag kommer... Alltså när jag väl gör det så kommer jag nog ändå bli färdig med tröjan ganska snabbt. Kanske ta några dagar och sånt här. Jag sitter ju liksom inte och virkar så här 12 timmar i sträck. Men några dagar kanske sen är jag färdig. Men sen är jag också lite så här rädd för att jag inte virkar den rätt storlek. Att den typ ska vara för liten så jag inte kan ha den på mig. Lite rädd för det. Men vi får se hur det blir i slutet. Men jag tänkte att jag bara ville... visa er den. För jag vet att det är några av er som också tycker det är kul med virkning. Så jag tänkte det kunde vara lite kul att dela med mig av vad jag gör för någonting. Jag har även tänkt i framtiden att jag nog ska göra en Instagram. Där jag bara lägger upp virkningsgrejer. Så det kommer liksom inte vara någonting som jag så här uppdaterar jätteofta. För liksom, jag hinner ju inte virka hur mycket som helst. Men... där jag liksom så här kan lägga upp vad jag gör och typ dokumentera processen och så här länka vilket mönster jag använt och sånt här. Men det får bli lite i framtiden. Jag måste först ha gjort saker. Mitt virkprojekt fortsätter. Jag håller ju på att göra en filt. Som jag visat innan så virkar jag såna här små rutor som sen ska sättas ihop och bli en stor filt. Men jag tycker verkligen om att så här göra det själv. Man får en liten annan uppskattning för sakerna som man har när man själv har gjort dem. För då... märker man verkligen hur lång tid det tar att skapa någonting. Och sen så känns det också väldigt roligt att liksom ha ja men inredningsdetaljer och kläder som man faktiskt har gjort själv. Och som man tycker om mycket. Det ger lite mer karaktär till sakerna. En sak som jag är intresserad av det är att försöka hitta garn. Alltså jag skulle vilja typ sticka tröjor och sånt här av djurhår. Men jag vill liksom inte köpa typ såhär alpacagarn eller liknande på någon random sida där jag liksom inte vet var det kommer ifrån. Men jag hade gärna köpt till exempel om det är någon som har en gård med djur och jag liksom vet att de tar väl hand om de djuren, djuren mår bra, ni vet så, om de hade sålt garn, då hade jag velat köpa det. Men jag vet inte riktigt var jag ska hitta det. Jag har tänkt att jag ska nog börja sticka sen också. För att det går lite snabbare än att virka. Så det är lite mer tidseffektivt när det kommer till att göra typ tröjor och sånt här. Jag vill ju att grejerna ska vara gjorda av garn som är i bra kvalitet. Så att de håller liksom typ livet ut. Och då är det ju oftast lite bättre att använda naturgarn liksom. Men sen är det ju liksom den här etiska aspekten på det hela. Det känns liksom inte bra att bara köpa så här random garn. Så om det är någon av er där ute som vet någonting om sånt här så får ni jättegärna skriva en kommentar eller typ skriva till mig på Instagram och tipsa mig. För jag vill väldigt gärna hitta något sånt. Lite så här goda.
Jag kunde inte hitta mitt hårband så jag fick ta det här diademet som spänner som fan här bakom öronen. Inte alls bekvämt. Vi är färdiga på gymmet nu. Jag filmade lite vad vi gjorde, men alltså så här, jag är inte särskilt intresserad av träning. Så det är väl inte någonting jag så här vill dela med mig jättemycket av. Är det någonting ni är intresserade av så nej, kan ni säga till. Nej, det är det inte. Jag vet att ni tycker det är lika tråkigt som jag gör. Ja, det är ju intressant. Jag filmar lite i alla fall. Och det är typ så här konstigt ställe att filma på också. Ja. Men vi ska gå till ICA. För vi ska köpa snacks nu till helgen. Alltså jag känner i armen nu när jag håller upp mobilen så här. Vad? Cheese crunches. Vad ska jag ha? Den ser god ut. Cheddar sour cream. Jag är jättehungrig nu för vi åt inte middag. Jag vet inte riktigt varför. Så jag ska slänga i mig mat efter jag duschat. Det kändes faktiskt jättemycket bättre på gymmet den här gången. För de andra gångerna när vi har varit där har det varit så sjukt mycket folk. Och jag har typ bara velat springa ut därifrån för att det har liksom varit så mycket människor, massa ljud. Alltså jag har asjobbigt ställe att hoppa på bara. Jag ser ingen mening med att gå till ett gym där man liksom behöver stå och vänta på att göra det man vill göra. Då försvinner liksom hela grejen tycker jag. Det har inte känts så bra de andra gångerna vi har varit där. Men idag kändes det bra för det var inte alls mycket folk. Så vi ska satsa på i framtiden att liksom gå dit så sent som möjligt. För att liksom slippa den största andelen folk. Ja, jag har känt mig så sjukt obekväm de andra gångerna vi har varit där. Alltså jätte obekväm. Denna gången var det helt okej. Som sagt, det var inte så mycket folk så då var det mer lugnt liksom. Inte så mycket intryck och ljud och folk som springer runder. Vet ni vad det är dags för nu? Det är dags för Pepsi Max och chips. Tacka! Vad gott! Så nu är det dags för lite Valorant, tror jag. Alltså jag är så här lite sugen på att spela Sims för typ så här den nya uppdateringen kom från så jättelänge sedan med bebisar och sånt här skit. Men sen så har jag inte köpt det nya expansionspaketet. Och då känns det lite så här deprimerande att spela för att jag vill ha det. Så jag tror nog det får bli Valorant ändå. Alltså jag blir fan bara arg. Gick skit. Och kan inte spela med. Här är så kallt för jag har balkongdörren öppen. Smart. Jag tänkte jag ska sätta mig och planera lite bara. För jag behöver typ planera in lite saker att göra. För min livslust just nu är inte befintlig. Så jag behöver planera in lite roliga saker som jag tycker omgöra. Så att jag blir lite mer taggad. Jag vill också ha en liten skiftning i vädret. Alltså jag är så trött på att det är så kallt och dåligt väder nu. Jag är verkligen totalt över vintern. Alltså så här, allting som jag typ tycker är kul att göra är saker som inte är så roliga att göra på vintern. Typ som jag tycker om att ut och gå på fina ställen. Jag skulle vilja gå typ och vandra. Kanske inte så kul att göra nu när det typ regnar varje dag.
Och är svinkallt. För jag skulle vilja göra något sånt. Och ta med er på det. Det hade varit skitkul. Det är alldeles för kallt. Och jag är så jävla frusen också. Men jag tänker i alla fall att det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa video. Hejdå.